Hej på er och hjärtligt välkomna till kursen Spelutveckling i 3D-miljö. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med min kära kollega Ulf så kommer vi att se till att ni får en härlig resa genom den här kursen. Vi kommer i den här modulen som vi ska ha framför oss idag att kika lite grann på alla de sakerna som ingår i spelutvecklingen vad det gäller programvara framförallt kanske. Vi kommer att använda oss av Unity som spelmotor i det här projektet, i den här kursen. Vi kommer att använda Audacity för att redigera lite ljud. Vi kommer att använda Blender för att göra 3D-objekt i den mån som vi behöver det. Och vi kommer att använda GIMP för att hantera grafiska saker i våra projekt, i våra spel. Är det så att ni känner att ni kanske har en licens på något annat känt grafikprogram som ni hellre vill använda, så kör på det då, Photoshop alltså. Om ni har en licens på Photoshop och gillar Photoshop så kör det då. Jag kommer att köra alla mina exempel i GIMP för det är gratis att ladda ner. Är det så att du har licens på ljudbehandlingsprogram eller du har licens på Maya eller något annat så kan du använda det istället för Blender för 3D-modellerna. Jag bryr mig helt enkelt inte om vilket program du använder för det där. Vi kommer att kika på hur man gör för att installera och aktivera de här olika programvarorna, speciellt Unity. Vi kommer att göra oss ett konto i Unity där vi kan använda saker och ting. Sen så kommer vi att starta Unity, kika på alla gizmos och gameobjects och grejer och kolla på vad det där är för någonting. Efter vi har gjort det där så ska vi göra ett litet exempel. Vi ska göra en dörröppnare. Det är rätt så vanligt att man kommer fram till en dörr och sen så ska dörren öppnas automatiskt. Och för att lösa det där så behöver vi kolla på en komponent i Unity som heter Animator. Så vi ska animera 2 stycken dörrar som öppnas och sen så behöver vi lite programkod för att trigga igång den här öppningen av dörren. Så det är lite grejer som vi ska börja med på att kika idag. Så häng med så kör vi igång. Det här ska bli kul.